som har fällt mina avsnitt undrar säkert varför visar jag skitspel när jag sen plockar fram jättebra spel. Jo, det är för min soptunna redan har fullt. Och med fullt med påskägg. Vad fan, jag är väl en mug. Så jag är tvungen att sälja. Istället, idag ska vi spela Notos. Och det är kanske inte det sämsta. Det är faktiskt lite mer på topp den här gången, minns jag. Men du kan ju fan inte jobba med det här. Ja. Du kan inte jobba med det. Det får du ha kanske i framtiden. Kanske om du kör truck och ska putta ner saker. Kanske om du ska putta ner något från högbyggnad. Kanske för att ta dig på fullt. Men det vet jag inte om du ska göra. Du kan du inte känna så jävla med pingar. För vi har ju sett. Kommer polisen använda sådana huppande studsbullar, då är du fast. Snabbare än du kan gå ner från byggnaden. För de huppar upp ur byggnaden. Jo, nu så. Nu så jäklar får spelet hittat Notos. Och det är lite annorlunda laddning här. Här får man spela ett minispel. Precis som något Ghostbusters-spel, en senare variant till 64. Där de hade ett inbyggt spel. Det är inte så många som hade det. Medan själva huvudspelet laddas. Och i det här fallet. Här är det ett flygplan. Och gissa vem som har gjort musiken. Jo, det står ju Rob Hubbard. Herregud. Ja, det är inte så mycket att säga egentligen. Du är flygplanet längst upp. Trycker du ner så blir det de röda bullen och de missar fienden i dig. Och så här kan du egentligen stå och skjuta hela tiden. Du ska kunna gå på väggen, men det är lite sådär konstigt. För ibland, när man ska bli bullen, då när man trycker ner, istället åker han upp eller ner, och dör han. Så det säkraste, det är egentligen bara här uppe. Så bara stå och skjuta lite så här. Boom, boom, boom. Så. Och då kan jag egentligen i princip stå och skjuta tills fienden kommer. Det är inte så mycket utmaning, bara akta sig. Så nu är alla fienden borta från mig. Nu kan man stå här ett tag. Och kommer nya, vad tycker ni? Inte så mycket. Ingen utmaning direkt. Och så boom, boom, boom. Solen är lite sådär, den är lite konstig. Den skjuter inte rakt, det är lite baserat hur du kör. Nu har jag ju... Så här kan jag stå nu hela tiden. Nu har jag en extra stövla utåt. Men jag vet inte fan varför jag ska ducka lite ibland. Den blir lite rädd ifall den tar mig på sidan. Men nu är de fast. Så nu kan jag bara stå här och skjuta hela tiden. Och få high score poäng. Inte så mycket utmaning på det sättet. Så jag är en liten glitch. Istället för att blivit utmanade har det blivit ett dödsscenario på fionerna. Vad fan? Jag tänkte väl det. Du gör inte. Nej, det var lite sådär. Det kanske inte funkar riktigt spelandet, men... Men det gjorde det. Det var ingen chans när jag gör så. Kanske inte det bäst funkande, men det är ju ändå något tidsfördriv för den som inte orkar vänta på att sitt spel ska ladda. Och ni märker ju, det har gått 4 minuter nästan. Kanske 3. Om man bortser från introt. Och så... Jag hoppas det funkar. Ja, jag blir lite svettig att spelet inte funkar när det ibland blir sådär. Ibland vill det inte det. Och det som ni såg, det var Namco som gjort det från början. Och målet,
Det är faktiskt putta ner fienderna från kanten. Det är som ett Mario Party-spel kan man säga. Putta bort dem. Åh helvete, vad händer här? Shit! Den där metaggen är ju stark. Bonuspoäng. Kul här. Vet inte vad jag ska ha det till, men det är lika bra bonus. Jävlar! Jag kör nästan. Jag tog den svåraste, tack och lov. Åh, helvetet. Vad ska man säga? Det är ganska gulligt på det sättet. Man kan fastna i timmar om man så vill. Men det hade jag ju inte tänkt. Jävlar vad tiden det tar att ladda upp det här avsnittet i så fall. Det har jag inte tid med. Vem ska åka glipp på det? Så jag tänkte spela bara tills jag har dött liksom. Och sen har man lite bonussaker på högersidan. Nu har jag fått 2 fjädrar men jag vet inte riktigt hur det funkar. Och där är något P. Och den här förstår jag inte på den här stora bruna eller gråa saken i mitten. Ska jag paja den eller vad är det tänkt? Den tillverkar i alla fall fler röda jävlar. Det måste vara den som tillverkar den, en fabrik. Jag kunde inte putta den vad jag såg. Men det gör detsamma om man ska väck. Så ja. Nej, orobar. Oh, såg ni det? Någon jävel försökte skjuta mig med en stjärna. Med mina hemliga skills. Missade han precis. Nu kommer jag ska välja lite bonus. Jag fattar inte riktigt hur det funkar. Men tydligen blir jag starkare om jag tar en eller något sådär. Och den andra vet jag inte om jag blir snabbare av. Men jag gör inget av det. Jag behöver inte ha någonting. Det är ingen boss direkt här vad jag säger. Ja, vad ska man säga? Det är hyfsad grafik och hyfsad musik. Och inte så jättesvårt att sätta sig in i. Den där metaggen försökte ta mig, men jag lurade han genom att köra runt. Oh, jävlar! Nu, ja. Ha! Men jag vet inte fan hur jag ska ta mig till andra sidan. Jag kan ju fan inte hoppa vad jag vet. Eller så kan jag det utan jag vet det än. Det är selekta piller, jag skiter riktigt i det. Tog jag något nu eller vadå? Är jag superstark? Det vet jag inte, men det får vi se. Han lurade mig. Känns lite ovärdigt att starta om spelet för en enda fiende. Ja, vad hade ni förväntat er? Skulle han putta ut mig eller? Mindre motstånd. Nu blir det svårt. De där kackelackorna har då inga hämningar. De springer som satan. De är så snabba så jag blir rädd. Helvetet! Fan, 3 mot 1. Så jävla taskigt. Supersnabba är de också. Min power verkar inte ha riktigt något att säga till dem. Det är knappt jag kan putta med en millimeter. Det snarare de puttar mig.
helvetet igen. Game over. Precis vad man förväntar sig egentligen. Ja, Move 2. Skriven av, eller gjord av, M. Debes. Ja, helt klart ett bra köp. Inte något värstingsspel, men det är ändå kul. I sin längd.